budskapet idag ska handla om den helige Ande. E o texto está baseado em Atos capítulo 2, versos 1 a 4. Och vi baserar oss på Apostlagärningarna 2, vad är det, versículo? 1 a 4. 1-4. När pingstdagen kom var de alla samlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram, och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som är av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Alla uppfylldes av den helige Ande och började tala främmande språk, allt eftersom Anden ingav dem att tala. Eu quero falar 3 coisas que são principais, importantes para mim a respeito do Espírito Santo. Vi säger 3 saker som är viktiga för mig av den helige Ande. O primeiro, que ele é Deus. För det första att han är Gud. O segundo é que ele é uma pessoa. Det andra är att han är en person. Ele não é nenhuma força ou energia, ele é uma pessoa. Han är inte någon slags kraft eller energi, utan han är en person. E o terceiro é que ele não trabalha sozinho, ele vai estar sempre trabalhando em comunhão com Deus Pai e com Deus Filho Jesus Cristo. Och för det tredje att han aldrig jobbar ensam, utan han kommer alltid att samverka med Fadern och med Sonen. Esse trabalho conjunto da Trindade, Det här gemensamma arbetet som treenigheten gör, ele ocorre desde a fundação do mundo, ou antes da fundação do mundo. det sker redan före jorden blev skapad. Já no início do Antigo Testamento, no livro de Gênesis, I redan första Moseboken nós já vemos a atuação da Trindade. så ser vi treenighetens verk. Logo no início diz que a terra, Deus criou a terra. Vi kan läsa där att Gud skapade jorden. Diz que Deus no princípio criou os céus e a terra. Att Gud i början skapade himmel och jord. E essa palavra Deus está dizendo no hebraico Elohim. Och på hebreiska så är det ord som används Elohim. É uma palavra que ela está no plural. Det är ett ord i pluralform. Já especificando Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Som redan talar om Fadern, Sonen och den helige Ande. E diz que no princípio o Espírito de Deus ele pairava sobre a face das águas. Och det sägs i början att Guds ande vilade över vattnen. Em João capítulo 1 diz que no princípio era o verbo estava com Deus, falando a respeito de Jesus. Och i Johannes evangeliet läser vi att i början fanns ordet och ordet fanns hos Gud. E que todas as coisas foram feitas por meio dele, por meio de Jesus. Och att allting som skapades blev skapat genom honom. A Trindade já estava na criação. Så treenigheten fanns redan med vid skapelsen. Quando o homem é criado, Deus diz: façamos o homem nossa imagem e criatura. När människan blev skapad så säger Gud, låt oss göra en människa till vår avbild. Falando novamente da Trindade na criação do homem. Så igen, när människan blev skapad så var det treenigheten som var närvarande. Na história da Torre de Babel, quando Deus disse que viu que os homens estavam querendo construir aquela torre, När vi läser om Babels torn och Gud såg att människorna höll på att bygga det här tornet, Deus diz: desçamos e vamos destruir aquela torre. så står det, låt oss gå ner och förstöra det här tornet. Especificando essa Trindade em atuação. Det är igen treenigheten i aktion. No Antigo Testamento também vemos quando fala sobre o anjo do Senhor. Och när det talas i Gamla testamentet O anjo do Senhor. om Guds ängel, Aparece sempre o anjo em português com o A maiúsculo. O anjo do Senhor. så skrivs det, åtminstone på portugisiska så skrivs det med stort, då, som ängel med stort Ä. É um anjo que simboliza a pessoa de Jesus Cristo no Antigo Testamento. Det är en ängel som i Gamla testamentet symboliserar Jesus Kristus. E a atuação do Espírito Santo nós vemos em várias vidas no Antigo Testamento. A atuação do Espírito Santo nós também vemos em várias vidas no Antigo Testamento. Och den helige Ande ser vi också i flera personers liv i Gamla testamentet. Nós vimos quando o Espírito Santo estava na vida de Moisés. Vi ser att den helige Ande fanns i Mose liv. Quando estava na vida de outros profetas. Och också vad det gäller andra profeter. Nós vemos também a atuação do Espírito Santo na vida de Sansão, dando a ele força. Och vi ser att den helige Ande gav vad är det här namnet nu? Sansão på portugisiska, vad skulle det kunna vara på svenska?
Kan någon ge mig ett gott The strong förslag? man who had a long hair. Han som hade långt hår och var stark. Simpson, tack. Nós vemos também o Espírito Santo sobre a vida de Salomão, quando diz que o espírito de sabedoria veio sobre Salomão. Och det står också om Salomo att Guds vishet kom över honom. Deus enviava o Espírito Santo para pessoas específicas para realizar uma tarefa específica. Gud skickade ut den helige ande till specifika människor för att göra specifika uppgifter. O Espírito de Deus estava sobre Eliseu e Elias e eles profetizavam e faziam milagres também. Så Guds helige ande fanns över Elisa och Elias e Eliseu. Elias och Eliseu. Månne det är så på svenska. Hur som helst så hoppas jag att ni kommer ihåg det här paret, profeten och profetlärjungen. Eliab. Elia och Elisa, ja. E o Espírito Santo estava sobre a vida de profetas que profetizavam sobre a vinda do Senhor Jesus Cristo também. Och som Eliha, Sobre a vida de profetas que profetizavam sobre a vinda de Jesus Cristo. över profeter som talade om Jesu tillkomst, att Jesus skulle komma. Algo que nós às vezes olhamos e pensamos que o Espírito Santo vinha somente sobre uma pessoa no Antigo Testamento. Och vi tänker oss ibland kanske att den helige ande kom bara över enskilda personer i Gamla testamentet. Mas houve uma passagem especial quando Moisés estava reclamando para Deus sobre o peso que era liderar a nação de Israel. Men till exempel när vi läser om Mose och hur han beklagade sig över hur tungt hans uppdrag var att leda det här Israels folk. Ele diz que Deus pegou o Espírito Santo que estava em Moisés e distribuiu para 70 pessoas anciãos. Så står det att Gud tog den helige ande som låg över Mose och gav ut den också över 70 andra personer. Diz que derramou o Espírito sobre eles e eles profetizaram. Så att också de profeterade. Então guarde essa imagem que nós vamos utilizá-la mais à frente. Så kom ihåg den här tanken, vi ska använda den längre fram. O Espírito Santo ele profetizou a vinda de Jesus Cristo. Den helige ande profeterade om Jesu tillkomst, alltså Messias tillkomst. E quando olhamos agora para o Novo Testamento, toda a atuação de Jesus Cristo, ela foi baseada no poder do Espírito Santo. Quando olhamos para o Novo Testamento När vi ser Nya testamentet e vemos a forma como Jesus trabalhou aqui na terra, och vi ser hur Jesus arbetade här på jorden, ele viveu em total dependência do Espírito Santo. så levde han i fullkomligt beroende av den helige ande. Se nós lembramos disso, que Jesus nasceu por meio do Espírito Santo. Om vi kommer ihåg det, att Jesus föddes genom den helige ande. Quando o Espírito Santo engravidou Maria. När den helige ande gjorde så att Maria blev gravid. E é importante nós olharmos para Jesus e essa sua dependência do Espírito Santo, Det är viktigt att vi ser på Jesus och hur han var beroende av den helige ande. porque Jesus é o exemplo para nossas vidas. För Jesus är exemplet för våra liv. Da mesma forma como ele viveu sob a dependência do Espírito Santo para realizar o seu ministério, Precis så som han var beroende av den helige ande för att utföra sitt uppdrag. assim nós também devemos pensar, nós dependemos do Espírito Santo para realizar o ministério que Deus tem em nossas vidas. På samma sätt är vi också vi beroende av den helige ande för att utföra det uppdrag som Gud har i våra liv. Devemos lembrar que quando Jesus veio aqui na terra, ele, apesar de ser Deus, ele foi 100% homem. Och vi behöver komma ihåg att trots att Jesus kom hit till jorden och han var 100% människa, så var han samtidigt 100% Gud. Quando Paulo escreveu a carta aos Filipenses, disse que Jesus se esvaziou de si mesmo e fez-se semelhante aos homens. Nós precisamos ir com pedaços um pouquinho menores. Quando Paulo escreveu aos Filipenses, capítulo 2, När Paulus skrev till Filippenserna i andra kapitlet, ele diz que Jesus se esvaziou de si mesmo e se fez semelhante aos homens como nós. så står det att Jesus tömde sig och gjorde sig likadan som människorna. Jesus veio à terra sem poderes especiais. Han kom till jorden utan någon speciell sorts kraft. Todos os atributos divinos foram deixados no céu. Alla hans gudomliga krafter blev kvar i himlen. Onipotência, onisciência, Det att han känner allting, känner till allting, vet om allting, är överallt. e a onipresença. Att överallt. Então, tudo que ele realizou aqui na terra de milagre, de poder, foi por meio do Espírito Santo. Så allt det som han gjorde här på jorden av kraft och genom liksom det underverk som skedde, allt skedde genom den helige ande. O Evangelho diz que depois que Jesus se batizou, que o Espírito Santo veio sobre ele como pomba.
Och det står att efter att han blev döpt så kom den helige ande över honom som en vit duva. E que Jesus foi ungido pelo Espírito Santo. Och att han blev smord av den helige ande. E que ele foi, curou as pessoas. Och att han helade människorna. E livrou os oprimidos pelo diabo. Och frigav de som hade blivit nedtyngda av den onde. E conduziu as pessoas para Deus. Och ledde människorna till Gud. Ele por si só não podia fazer nada, ele dependia do Espírito Santo de Deus. Ensam kunde han inte göra någonting. Han var beroende av den helige ande. O Espírito Santo também conduzia Jesus naquilo que Jesus tinha que fazer. Den helige ande ledde också Jesus i det som han behövde göra. Diz que logo após o seu batismo que o Espírito Santo conduziu Jesus para o deserto para ser tentado. Och efter när han eu perdi o início. O Espírito Santo, assim que Jesus foi batizado, o Espírito Santo conduziu para ser tentado no deserto. När Jesus hade blivit döpt så förde den helige ande honom in i öknen för att han skulle bli senare satt på prov. E quando Jesus estava certa vez no templo, estavam lendo o livro de Isaías. Och när de senare var i templet och läste i Jesaja bok. Era uma profecia que Isaías tinha falado. Det var en profetia som Jesaja profeten hade gett. Ele dizia que o Espírito do Senhor estava sobre mim. Så står det, den helige ande var över mig. E o Espírito me ungiu para evangelizar os pobres. Och anden smorde mig att predika för de fattiga. Para curar os feridos de coração. För att hela de som har skadade hjärtan eller det är något liknande. Jag borde ju förstås ta upp det i Jesaja. E para dar vista aos cegos. Och för att ge syn åt de blinda. E quando perguntaram a Jesus a respeito de quem que o profeta Isaías estava falando, och när de frågar honom, vem är det som Jesaja talar om? Ele diz, esse sou eu. Så säger han, det är mig. Que fui ungido pelo Espírito Santo. Jag blev smord av den helige ande. Para realizar essa missão. För att utföra det här uppdraget. Até mesmo a crucificação e a morte de Jesus foi direcionada pelo Espírito Santo. Till och med Jesu korsfästelse och död var det den helige ande som det där visade på liksom hur det skulle Em Hebreus capítulo 9, I Hebreerbrevet kapitel 9 diz que o Espírito Santo ofereceu Jesus a sacrifício. Så står det att den helige ande gav Jesus till att bli ett offer. Porque ele por si só talvez tivesse essa dificuldade de fazer essa obra. För han kanske på egen hand skulle haft svårt att göra det här. Por isso que ele, quando estava antes de ser crucificado, Därför var det som han innan han blev korsfäst. ele ora, Pai, se possível for, afasta de mim este cálice. Han ber, om det är möjligt så för bort den här bägaren ifrån mig. Mas pela força do Espírito Santo ele se entrega a si próprio a ser sacrificado. Men genom den styrka som den helige ande ger honom så överlåter han sig själv till att bli offrad. E depois da sua morte, Och genom hans död, para que ele fosse ressuscitado, o Espírito Santo também fez essa operação. och för att han skulle uppstå så var det också den helige ande som gjorde att han uppstod. Então nós podemos dizer que Jesus não ressuscitou, Så vi kan säga att Jesus inte uppstod, mas ele foi ressuscitado pelo Espírito men han Santo. blev uppstånden av den helige ande. E mesmo depois de ressuscitado, Och också efter att han uppstod diz que ele deu orientações, deu mandamento aos seus discípulos. så gav han rekommendationer till sina lärjungar eller berättade för dem vad de skulle göra. Para que eles ficassem em Jerusalém até que do alto fosse revestido pelo poder. För att de skulle bli kvar i Jerusalem tills de från ovan hade fått kraft. E em Atos diz que esse mandamento foi dado por meio do Espírito Santo. Och det här budet gavs dem genom den helige ande. Quando Jesus precisava realizar uma obra, ou precisava do poder de Deus, ele orava a Deus para que o Espírito Santo pudesse agir na vida dele. Eu preciso de pedaços menores. Quando Jesus precisava do poder de Deus, När Jesus behövde Guds kraft ele orava ao Pai så bad han till Fadern para que o poder do Espírito Santo fluísse por meio dele. för att den helige ande skulle flöda genom honom. É uma parceria da Trindade. Det var det här samarbetet i treenigheten. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Gud Fader, Gud Son och den helige ande. E essa mesma atuação nós vimos na vida dos apóstolos. Och det här samarbetet ser vi också i apostlagärningarna.
Ele manda que os apóstolos esperem em Jerusalém, Han ber att apostlarna ska vänta i Jerusalem. e depois que o Espírito Santo vem sobre eles e os enche, Och efter att den helige Ande kommer över dem och fyller dem, eles vão realizar a sua obra. så går de ut för att utföra sitt arbete. É isso que nós lemos no livro de Atos dos Apóstolos. Det är det som vi ser i apostlagärningarna. O que nós poderíamos chamar não Atos dos Apóstolos, Vilket vi inte kanske skulle behöva kalla för apostlagärningarna, mas sim Atos do Espírito Santo de Deus. men kanske snarare gärningarna som den helige Ande gjorde. E esse livro mostra como a igreja atualmente, desde aquela época, atualmente deve andar. Och hela boken talar om hur församlingen borde gå vidare ännu idag. A obra que a igreja tem que realizar tem que ser por meio do poder do Espírito Santo. Det uppdrag som kyrkan har idag ska också ske genom den helige Ande. E quando nós lemos agora os capítulos desse livro, Och när vi läser kapitlen i den här boken idag, nós encontramos pessoas como o apóstolo Pedro, så ser vi personer som apostel Petrus, diz que estava na casa de homem chamado Simão, som fanns hemma hos Simeon em Jope, i Joppe. e ele estava esperando o almoço e ele foi orar. Och han väntade på att lunchen skulle bli färdig, så gick han och bad uppe på taket. E diz que aparece para ele aquela visão daqueles alimentos impuros, e Deus manda ele comer aqueles alimentos. Och då ser han synen av en massa, så att säga, icke rent kött eller mat som han inte var tillåten att äta. A Bíblia diz que por 3 vezes ele ouviu uma voz. Och 3 gånger hörde han en röst. E depois, na quarta vez, diz que o Espírito Santo falou para ele. Och den 4:e gången sägs det att den helige Ande talade till honom, alltså han blev uppmanad att äta det här orena som han uppfattade som O orent. Espírito Santo continuou fazendo a mesma obra que fez na vida de Jesus, Och den helige Ande fortsätter att göra samma verk som han gjorde med Jesus, orientando os apóstolos. att föra vidare apostlarna. Quando nós vemos a vida de Paulo, När vi ser i Paulus liv, ele teve uma experiência direta com Jesus aparecendo para ele, han hade en erfarenhet så att han såg Jesus framför sig. e depois ele foi cheio do Espírito Santo Och sedan fylld av den helige Ande, e realizou a obra que ele realizou, que så está no livro de Atos. utförde han de gärningar som det står skrivet i apostlagärningarna att han utförde. Curou pessoas, Han helade människor, expulsou demônios, han kastade ut demoner, ressuscitou pessoas, han uppväckte människor från de fez döda maravilhas pelo poder do Espírito och Santo. gjorde under genom den helige Andes kraft. E uma coisa que ele declara quando ele estava em uma cidade que ele tinha feito um milagre, Och när han var i en stad och hade gjort något under, e as pessoas vieram adorá-lo, och när människorna kom för att dyrka honom, estava ele e Barnabé. det var han och Barnabas som var där. Falava, ele é o Deus Apolo, ele é Deus Mercúrio. Och människorna tänkte att men, han är kanske Apollo eller Merkurio. E Paulo falou, eu sou homem igual a vocês. Och han sa, jag är en människa precis som ni. E é importante ele reconhecer isso. Och det är viktigt att han erkände det. Falou, esse poder não vem de mim. Han sa, den här kraften kommer inte från mig. Esse poder vem de Deus por meio do Espírito Santo. Den här kraften kommer från Gud genom den helige Ande. E o Espírito Santo também guiou Paulo quando Paulo queria ir para a Ásia. Och den helige Ande skickade också Paulus när Paulus ville fara till Asien. E o Espírito Santo impediu que Paulo fosse para a Ásia. Och den helige Ande stoppade honom. E nós poderíamos ver muitas outras atuações do Espírito Santo no livro de Atos, Och vi kan se den helige Ande agera på många andra sätt i apostlagärningarna. que atuou na vida de homens normais como Paulo e como Pedro, Han agerar i vanliga människors liv som Petrus och Paulus. que atuou na vida de Jesus sendo ele homem 100%, Och han agerar i Jesus som var 100% människa. e ele nos deixa esse exemplo muito claro de que o Espírito Santo pode atuar em nossas vidas, da mesma forma como atuou na vida deles. Och det lämnar oss med väldigt klara bud om att den helige Ande kan agera i våra liv precis som han agerar i deras liv. E isso nos motiva, Och det här motiverar oss. isso nos desafia Och det här utmanar de oss. poder vivenciar essa mesma realidade que eles viveram. Att kunna uppleva den här samma verklighet som de upplevde. Jesus falou que os sinais seguiriam aqueles que creem. Jesus sa att vissa tecken skulle följa dem som tror. Em meu nome falaria novas línguas, I mitt namn skulle de tala nya tungotal eller språk. expulsariam demônios De skulle kasta ut demoner. e curariam De enfermos. skulle kunna hela de sjuka. Isso é o que ele promete para cada de nós, Han lovar det här till var och en av oss por meio do Espírito Santo. genom den helige Ande. E não é diferente para nós também a atuação do Espírito Santo em nossas vidas hoje. Och det är inte annorlunda vad det gäller den helige Andes agerande i våra liv idag. Semelhante a Jesus, nós fomos gerados no Espírito Santo. Precis som Jesus så blev vi också på nytt födda genom den helige Ande.
Quando Jesus fala para Nicodemos sobre o novo nascimento, När Jesus talar till Nikodemus om att bli på nytt född, ele fala que era preciso nascer no Espírito. så säger han att man behöver födas på nytt i anden. E isso é que aconteceu conosco. Och det är det som hände med oss. Nosso espírito estava morto e foi vivificado. Vår ande var död och blev återuppväckt, återfödd. Da mesma forma como o Espírito Santo levou Jesus para a santificação. Så som den helige ande för, nu vet inte jag går. Da mesma forma como o Espírito Santo ajudou Jesus no processo de estar sendo santificado. På samma sätt som den helige ande gjorde så att Jesus hela tiden var helig. O Espírito Santo nos leva a esse processo de santificação. Så för den helige ande oss också oss in i den här processen av att göra oss heliga. E esse poder de expulsar demônios, de curar enfermos, está também ao nosso alcance. Och det att väcka upp eller att hela sjuka och att kasta ut demoner, det finns också i det som är möjligt för oss. Essas experiências sobrenaturais nós podemos ter com o Espírito Santo. De här övernaturliga erfarenheterna är någonting som vi har tillgång till genom den helige ande. O pastor Paulo Linden, Markus Linden, pastor Markus Linde estava falando que aos 13 anos ele teve a experiência do que nós chamamos de batismo com o Espírito Santo. berättade om någonting som han erfar som när han var 13 år gammal och det som vi brukar kalla för ett dop av den helige ande. Ele disse que isso aconteceu quando alguém orou por ele. Han berättade att det hände när någon bad för honom. Essa experiência de Atos dos Apóstolos Och de här erfarenheter som apostlarna hade, pode acontecer conosco quando alguém ora pela gente. det kan hända med oss när någon ber för oss. Existem pessoas que acontecem quando estão orando sozinhos em seu quarto e o Espírito Santo vem e os enche com poder. Det är möjligt också, eller det är många människor som har erfarit det också så att när de har varit ensamma och bett så har den helige ande kommit över dem och fyllt dem. E existem pessoas que quando estão numa situação especial, Deus faz dar esse enchimento de poder na vida deles. Existem pessoas que quando estão em um momento especial, Och det finns människor som när de har ett speciellt tillfälle Deus atua dessa forma e os enche de poder. och så då Gud kan fylla dem då fast de skulle vara ensamma alltså. Eu tenho um amigo da época do quartel, Jag har en vän från den tiden jag jobbade när jag var i armén que ele era um novo convertido. som var en nyligen omvänd Ele person. teve que enfrentar a situação onde a mãe dele ficou possessa de espírito maligno. Och han måste erfara det att hans mamma blev en ond ande var i hans mamma. E ele disse que utilizou o que ele sabia. Och han använde sig av det som han kunde. Em nome de Jesus, deixa essa vida. Han sa i Jesu namn, gå ut ur det här livet. Saia dessa vida em nome de Jesus. Gå ut i Jesu namn. E ele disse que naquele momento o Espírito Santo o encheu e ele começou a falar em línguas. Och han berättade att i den stunden så fyllde den helige ande honom, han började tala i tungor. E pelo poder do Espírito Santo aquele demônio saiu. Och genom den helige ande och Jesu kraft så for den där onda anden ut. Isso é uma experiência para os nossos dias. Det här är en erfarenhet i våra dagar. Comigo em particular aconteceu quando eu tinha meus 20 e poucos anos. För mig personligen skedde det när jag var ungefär 20 år gammal. Eu estava na igreja batista desde os 12 anos, fui batizado com 12 anos de idade. Jag blev döpt i baptistförsamlingen när jag var ungefär 12 år. E alguém me falou sobre esse batismo com o Espírito Santo. Och någon berättade för mig om dopet med i den helige ande. E perguntou, você quer receber isso? Och frågade, vill du erfara det här? Vill du ta emot det? Eu não tinha muita noção, mas como eu era por Deus, eu falei, eu quero receber isso. Jag hade inte riktigt någon klar uppfattning om vad det betydde, men eftersom jag är nyfiken så sa jag ja, klart jag E vill. eles oraram por mim, eu tive essa experiência desse enchimento com o Espírito Santo, de ter a confirmação com línguas espirituais. Och det var någon då som bad för mig och då fick jag erfara den här känslan av att den helige ande fyllde mig och gav mig nya tungotal. Eller gav mig tungotal. E aquele movimento se espalhou entre outros jovens daquele meu bairro. Och den här erfarenheten spridde sig till andra unga personer i grannskapet. E quando eu leio aqui o Evangelho, quando eu leio o livro de Atos, que fala que eles falaram em novas línguas, Och när jag läste i apostlagärningarna att de talar i nya tungor, eller de talar andra språk. e que povos de outras línguas compreenderam o que eles estavam falando, Och att människor som talar andra språk förstod dem. eu vivenciei essa experiência como uma jovem. Så den erfarenheten hade jag med en ung kvinna. Nós éramos ansiosos para que todos experimentassem o que nós estávamos experimentando. Vi hade
åga om att alla skulle få erfara det som vi hade erfarit. E quando eu comecei a orar por ela, Och när jag började be för henne ela começou a falar em espanhol. så började hon tala spanska. Ela nunca tinha estudado Och espanhol. hon hade aldrig studerat spanska. E por alguns minutos ela começava falando somente espanhol. Och under en liten stund så talade hon bara spanska. E ela perguntou: como é que eu paro com isso? Och hon frågade mig, hur ska jag göra nu för att sluta prata spanska? Eu falei, olha, isso é obra do Espírito Santo, deixa ele fazer como ele quer. Och sa, men det är den helige ande som gör det, att låta honom göra vad han vill. E depois de algum tempo ela voltou a falar português. Och efter en stund så pratade hon portugisiska Nós já igen. ouvimos várias experiências de pessoas que falavam em português, a pessoa entendia em hebraico. Och så har vi också hört historier om hur någon har kanske då pratat på portugisiska men någon annan har förstått det på hebreiska. Nós já ouvimos muitas experiências de pessoas que são curadas, de pessoas que são libertas pelos demônios. Och visst har vi alla också hört historier om hur någon har blivit helad från en sjukdom eller en ond ande har lämnat en Mas a person. melhor coisa que tem é quando nós podemos experimentar, ter essa experiência em nossas próprias vidas. Men det bästa är när vi får erfara det här i våra egna liv. E nós podemos receber essa presença do Espírito Santo de forma poderosa. Och vi får erfara det här på ett väldigt kraftfullt sätt. Primeiro, se nós quisermos. För det första, om vi vill det. Primeiro, se nós entregarmos nossa vida a Deus. Om vi ger våra liv till Gud. E conforme estavam fazendo naquele momento, eles estavam orando com perseverança. Och så som de gjorde då i det här stycket som vi läste, de bad enträget. Nós não podemos viver a nossa vida cristã em plenitude sem o Espírito Santo nos guiando. Vi kan inte riktigt leva ett fullt kristet liv utan att ha den helige ande som vägleder oss. Nós podemos até falar do Evangelho para as pessoas, Vi kan kanske till och med tala om evangeliet till andra människor, mas é muito mais diferente quando o Espírito Santo ele nos guia a falar com pessoas determinadas. men det är mycket mer kraftfullt när den helige ande leder oss till vem vi ska tala med. Quando estávamos em Ticurila, pregando o Evangelho, na estação de Ticurila, Jag var en gång med vid en tillfälle när vi var evangeliserade i Tikkurila, det vill säga vad det nu är på svenska. Ticurila. Dikursby. Eu já tinha conversado com algumas pessoas, sobre falar do Evangelho para algumas pessoas. Och jag hade redan talat med några personer. A nossa abordagem era chegar para a pessoa e perguntar se ela queria oração. Vår strategi var att gå fram till människor och fråga om de ville ha förbön. Eu consegui conversar com 2 pessoas muçulmanas. Jag kunde tala med 2 personer som var muslimer. E em um momento eu parei, Deus, eu queria algo especial nesse momento. Och jag bad till Gud, ge mig någonting specifikt, någonting speciellt nu. Peço que me direciona para uma pessoa específica aqui, que o Senhor quer realmente que ela ouça da Tua palavra. Led mig till en specifik person nu, som någon som du vill att ska få höra Eu ditt ficava ord. passando os olhos pela estação, Och jag såg ut över de här människorna som stod på stationen. quando um homem me chamou a atenção. Ja, det var en person som påkallade min uppmärksamhet. Eu cheguei para ele, perguntei, falei que era cristão, que se ele gostaria que eu pudesse orar por ele. Och jag gick fram till honom och sa att jag var kristen och frågade om han ville att jag skulle be för honom. E quando eu comecei a orar por ele, ele começou a chorar muito. Och när jag började be för honom så började han gråta väldigt starkt. E depois ele veio falar que ele era um pastor. Och sedan berättade han att han är en pastor. Eu não sei o que Deus queria com ele naquele momento, mas foi alguma confirmação que Deus deu para ele. Jag vet inte vad Gud hade med honom där just då, men det var någonting som han fick bekräftelse för. Ele estava com pressa e não podia conversar muito e saiu. Han hade bråttom och måste fara iväg, men det förstod Quando jag. Paulo estava pregando em uma cidade, När Paulus predikade i en stad, Deus falou para ele, continue pregando aqui, porque eu tenho muitas vidas aqui que querem ser salvas. så sa Gud åt honom att fortsätta att predika här, för här finns många människor som ska bli frälsta. A direção de Deus para pregarmos o evangelho é uma coisa fantástica. Guds som riktlinje för oss att predika och hur vi ska göra det är fantastisk. E essa direção do Espírito Santo é dada para nós hoje também. Och den helige ande är given till oss också idag. Para pregar o evangelho, För att predika evangeliet, para ministrar milagres, för att göra underverk, mas principalmente para também trazer a santificação das nossas vidas. men speciellt för att föra vidare helgelseprocessen i våra egna liv. Não adianta viver uma vida no poder do Espírito Santo, Det är ingen idé att leva ett liv i kraft av den helige ande se a nossa própria vida não é levada para a santificação. om våra egna liv inte är inne i en helgelseprocess. E talvez seja essa uma das coisas que atrapalha um pouco hoje a igreja de buscar esse poder do Espírito Santo. Och kanske det är en av de saker som står i vägen för att församlingen och kyrkan idag ska kunna söka den helige andes kraft. Porque nós estamos vendo tantos locais onde pessoas são usadas pelo Espírito Santo, mas se aproveitam desse poder em proveito próprio.
För tyvärr så finns det också ju dem som den helige ande använder sig av dem för att utföra kraftgärningar. Men sedan vänder de den och använder det här på något vis till sin egen nytta. Nós estamos vendo pessoas que estão sendo usadas por Deus para poder curar e libertar pessoas de demônios. Det finns de som den helige använder för att hela sjuka och kasta ut demoner. Mas que se utilizam disso como se fosse uma mercadoria a ser vendida. Men som använder sig av det här som om det skulle vara någon slags produkt som man kan sälja. E isso de certa forma, nos causa, atrapalha pouquinho essa visão do poder do Espírito Santo. Och det står i vägen för att människor ska kunna se att det är den helige ande som utför Mas det. Paulo já falou isso em Coríntios 13. O apóstolo Paulo já falou isso em Men Paulus talade redan om det här i Apostlagärningarnas 3:e kapitel. sobre vivenciar os dons do Espírito Santo com sabedoria. Om att kunna hantera eller ta emot den helige andes gåvor med vishet. E para esses que se utilizam do poder do Espírito Santo de forma equivocada, de forma errada, Och för dem som använder sig av den helige andes gåvor på ett orätt sätt, Jesus tem uma palavra especial. så har Jesus ett speciellt ord. Nem todo que diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus. Det är inte alla som säger Herre, Herre som kommer att komma in i himlen. Diz que muitos me dirão naquele dia: Många kommer att säga i de dagarna, Senhor, nós não profetizamos no teu nome, Herre, har vi inte profeterat i ditt namn? e em teu nome não expulsamos demônios, Har vi inte kastat ut demoner? e em teu nome não fizemos muitas maravilhas. Har vi inte gjort många kraftgärningar? E então lhes direi abertamente: Och då kommer jag att säga dem öppet. Nunca vos conheci. Jag har aldrig känt er. Apartai-vos de mim, Gå bort ifrån mig, vós que praticais a iniquidade. ni som gör det onda. Então nós devemos olhar não por esses erros que as pessoas cometem, Så vi ska inte se på de misstag som människor gör, mas para a palavra que Jesus falou para nós. utan på det ord som Jesus gav oss. Esses sinais seguirão os que crerem. De här tecknen ska följa dem som tror. O meu Espírito estará acompanhando vocês. Min helige ande kommer att vara med er. O meu Espírito estará dando poder para vocês exercer a sua função como cristãos. Min ande kommer att ge er kraft att utföra er uppgift som kristna. Ele estará habitando em cada um de vocês. Och han kommer att bo i var och en av er. Em 3 minutos eu quero terminar. Och om 3 minuter vill jag avsluta. Quando nós pensamos sobre Deus, nós temos às vezes uma imagem clara de Deus como uma pessoa. Och vi har kanske många gånger tanken om att Gud är en person. Ele traz algumas características humanas. Det som vi skulle ge honom några mänskliga karaktärsdrag. É o Deus que tem olhos, o Deus que tem boca, o Deus que te ouve. Vi tänker på honom som en Gud som ser, som talar med en mun och som har öron som hör. O Deus que com mão forte livrou o povo de Israel. Som med stark arm befriade israeliternas folk. O Deus que está sentado nos céus e a terra é onde ele coloca seus pés. Som sitter i himlen och som sätter fötterna på jorden. Então nós podemos às vezes fechar nossos olhos e ter até uma visão daquele homem idoso olhando para nós com olhos amorosos. Så vi kan ibland kanske tänka oss så här att Gud är den där äldre mannen med de kärleksfulla ögonen som ser ner på oss. Quando falamos em Jesus, Jesus veio em forma de homem. Och Jesus kom ju i form av en man. Nós temos as pinturas sobre a respeito de Jesus da Idade Média. Och vi ser de här målningarna från medeltiden av Jesus. E se nós olharmos aqui para trás, nós temos uma imagem. Och här har vi också en liten staty Se av perguntarmos Jesus. quem é, fala, é Jesus Cristo. Om någon frågar vem är det, så kan Nós vi temos, säga att det är Jesus. nós temos uma imagem como pessoa. Så vi har ju en tanke om det här som av en människa. Mas quando falamos sobre o Espírito Santo, Men när vi talar om den helige ande, nós não temos uma imagem direta como pessoa. så har vi inte en sån här bild liksom i tanken. As suas imagens são vento, De tankar som vi har, eller de bilder som finns av den helige ande, är vinden, água, vatten, temos fogo, eld, temos a pomba. eller den vita duvan. E acho que nós não conseguimos visualizar muito conversando com uma pomba. Och vi kanske inte kan tänka oss riktigt att vi pratar med en vit duva. Talvez com o meu gato eu consiga conversar com ele. Jag kanske pratar med min katt. Então essas imagens às vezes nos ficam um pouquinho de tentar como é que o Espírito Santo é. Så det kan ibland vara svårt att tänka oss, hur är det den här helige ande? O Espírito Santo diz que ele está foi derramado sobre toda a carne. Och det står att han hälldes över allt kött. Diz como a água ele foi
como a chuva, ele caiu sobre toda a terra. Så om det skulle vara ett regn som faller över hela jorden. E em Hebreus fala sobre essa chuva do Espírito Santo, Och i Hebreerbrevet så talas det om den här helige andes regn que ele cai sobre toda a terra. som faller över hela jorden. E aquela terra boa absorve o Espírito Santo. Och den goda jorden drar in den helige ande. Isso traz a imagem sobre o semeador também. Och vi tänker också på den här bilden av den såningsmannen. Em que a palavra é lançada em vários solos. Där ordet sprids ut i många olika jordmån. E que o solo bom, ele recebe aquela palavra Och den goda jorden tar emot ordet e frutifica. och ger frukt. Então a visão que eu tenho do Espírito Santo Så det är en tanke som jag har om den helige ande. é a mesma visão quando ele estava sobre a face das águas no início da criação. Är den där som vi talade om där i början om hur den helige ande vilar över jorden innan skapelsen. Ele é a pessoa onipresente que está sobre todos os homens. En oändlig närvaro som finns över alla människor. Como diz que ele foi derramado sobre toda a carne. Så som det står att han blev uthälld över alla människor. E nós podemos nos conectar a ele quando nós recebemos Jesus como Salvador. Och vi kan vara i kontakt med honom när vi tar emot Jesus inom oss. E naquela pessoa que não é cristã, Och den person som inte är kristen, ele atua tentando convencê-la do pecado, da justiça e do juízo. så försöker den helige ande övertyga om synden och om uppståndelsen. É espírito onipresente. Det är en ande som är närvarande överallt Que se conecta com aqueles que o recebem. och som är i kontakt med dem som tar emot honom. É uma imagem semelhante que Jesus Cristo falou. Det är en bild som liknar den som Jesus sa. Eu sou a videira Jag är vinstocken e vocês são os galhos que têm que ficar ligados em mim. och ni är grenarna som behöver vara fast i mig. E essa ligação que cada de nós tem com o Espírito Santo, Och den här kontakten som var och en av oss har med den helige ande que nos traz em comunhão como igreja. är det som ger oss också gemenskap i församlingen. O Espírito Santo está presente neste mundo. Den helige ande är närvarande i den här Da världen. mesma forma como agiu com Jesus e com os apóstolos. Okej. Da mesma forma como ele atuou com os apóstolos, com På Jesus. samma sätt som han agerar med Jesus och med apostlarna Ele quer trabalhar em nossas vidas. så vill han också arbeta i våra liv. Trabalhar em nossas vidas com o poder que existe nele. Och arbeta i våra liv med den kraft som finns i honom. Sob a direção do próprio Deus Pai. Genom den ledning som Gud Fader ger E sob a orientação de Jesus Cristo. och som Jesus ger. É a Trindade que continua atuando hoje. Det är treenigheten som fortsätter att agera tillsammans E que está à nossa disposição. och som finns i beredskap för oss Para buscar e experimentar o que Deus tem para nossas vidas. för att vi ska kunna erfara och förstå vad Gud har för oss. Da mesma forma como Jesus orava diariamente. Och på samma sätt som Jesus dagligen bad, Como Jesus buscava a Deus diariamente. så som Jesus dagligen sökte Gud Pedindo para que o Espírito Santo guiasse. och bad att den helige ande skulle leda honom. Esse é o nosso desafio atualmente. Det här är också vår uppgift nu, eller vår utmaning nu. Depende da nossa parceria entre Deus Det beror på vårt samarbete, e o Gud, nosso próprio desejo de querer experimentar o que o Espírito Santo pode fazer em nossas vidas no dia de hoje. och vår egen önskan att få erfara vad den helige ande kan göra i våra liv idag. E que Deus nos abençoe. Må Gud välsigna oss. Vänta, Marcelo. Jag upplever att det här som ni förkunnar är väldigt mycket är viktigt för oss idag. Jag tror att när vi avbrutit Facebook Live-sändningen idag så ska vi ha en förbönstund där man kan få komma och på nytt överlämna, inbjuda den heliga Ande i sitt liv. Men du berör det här att vi kan få vara utsända av den helige Ande, ledda av den helige Ande, oberoende var vi rör oss, utföra det verk som Herren Jesus Kristus gjorde mitt ibland oss. Vi kan få förmedla helande, vi kan förmedla försoning, förlossning, förmedla
frälsning. Väldigt mycket av det som världen behöver idag. Vi får vara ledda av den helige Ande. Och också du som är på Facebook Live kan just nu delta i en bön. Vill du, Marcelo, leda oss i en förbön för människor som behöver mer av den helige Ande i sitt liv? Nós podemos te chamar de Pai, Deus. Vi kan kalla dig för far. Nós podemos estar seguros de que cada uma da sua palavra é verdadeira. Och vi kan vara säkra på att alla dina ord är sanna. Jesus Cristo orava a ti, Deus, Kristus, Jesus, bad till dig, Herre, pedindo para que o seu poder se manifestasse na vida dela por meio do Espírito Santo. för att din kraft, din heliga Ande, skulle bli närvarande i hans liv. Os discípulos estavam orando para que o Espírito Santo viesse sobre eles. Och lärjungarna bad att din heliga Ande skulle komma över dem. É o teu Espírito que trabalha hoje em nossas vidas. Att den heliga Ande som arbetar i våra liv idag. E o que nós pedimos a ti, Deus, em nome de Jesus, Och vi ber dig, Herre, i Jesu Kristi namn, é que teu Espírito Santo toque cada vida agora que clama por ti. att din helige Ande ska beröra var och ens liv som nu ropar till dig. Nós declaramos que Jesus é o nosso Senhor, Vi uttrycker att Jesus Kristus är vår Herre, que Jesus é o nosso Salvador. att han är vår frälsare. E nós queremos experimentar, Deus, tudo que o Senhor tem para nos dar. Och vi vill erfara allt som du har för oss. Acima de tudo, a santidade, Deus. Framför allt helgelsen, Herre. Mas nós colocamos as nossas vidas à tua disposição, Pai, Men vi ger våra liv i din hand, para que por meio do teu Espírito nós sejamos usados por ti, Deus. för att vi genom den helige Ande ska få bli använda av dig. Por isso nos enche do teu Espírito, Pai. Därför ber vi, fyll oss, Nos Herre. faça sentir essa presença em nossas vidas, em nossos corpos. Låt oss få erfara den här E por meio do teu Espírito, närvaron i våra liv. e por meio do teu Espírito, em nome de Jesus, pedimos libertação para as pessoas, Pai. Och i den helige Andes kraft och i Jesu namn så ber vi att människor ska bli fria. Pedimos cura para as pessoas, Vi Deus. ber om helande. E para aqueles que te buscam neste momento, Pai. Och för dem som söker dig den här stunden Eu peço que o teu Espírito venha dar uma experiência pessoal para cada um deles. så ber jag att den helige Ande ska ge en personlig erfarenhet för var och en. Nos leva a nos aprofundar mais e mais em ti, Deus. Led oss vidare i att fördjupa oss i dig, Herre. Nos leva no caminho de santidade e de poder. Led oss vidare på en väg av helgelse och kraft. Em nome de Jesus. I Jesu namn. Amen.